6125 av läsegrafen. Titta på A. För vilket x på linjen är y är lika med 30. Så här är det 10, 20, 30 här. Den punkten. Då har vi 50. B. Ge koordinaterna för en punkt på grafen där y är större än. Y är större än 30. Det betyder är alla dessa. Alla dessa. Så jag skulle kunna ge. Den här punkten. Vad blir det? 80 och 50. Det går bra också där om ni vill. 65. Men det räcker med till exempel där bara. Okej. Men alla. Alla x som är större än 50. Så länge x är större än 50 så det spelar ingen roll. Det blir större än 30. Okej, C. För vilka x är? Aha, jag har svarat. Redan C. Större än